Utanför väggen, utanför fönstret är det vår. Vad passar bäst på våren? What? En vals! Tre takt, självklart! Hur går det för alla barn nu som bara får höra sån där pop i fyrtakt? Nej, det måste ju vara en klassisk utav Alice Tegner till exempel. Långsippan ute i backarna står niger och säger att nu är det vår. Barnen de plocka små sipporna glatt, rusar sen hem under rop och skratt. Mor, nu är våren kommen mor, nu får vi gå utan strumpor och skor. Blåsippar ute i backarna står, har varken skor eller strumpor på. Mor i stugan, hon säger så, blåsippor aldrig snuva på. Än får ni gå med strumpor och skor, än är det vinter kvar, säger mor. Blåsippan ute i backarna står, niger och säger att nu är det vår. Barnen de plocka små sipporna glatt, rusar sen hem under rop